Morgon, god morgon. Nu ska vi ta en liten kik på snigelläget här. Jag börjar komma igen. Det har varit en liten jetläggning i natt. Jag var tvungen att vara med och lyssna på de här människorna som ska bli presidenter över det, vet du. Det är viktigt, vet du. Och lyssna lite på vad de lovar, läver. Men det är inte de som styr i alla fall. Men de kan ju låtsas att de ska bli några i 4 år. Kejsaren har inga kläder. Han är naken. Så. Det är samma i Sverige. Vet du. Det är ingen att rösta på. Det är samma klienter som styr i alla fall i bakgrunden. Hur som haver. Det är vinstmaximerande bolag som har blivit så jävla rik. Vet du, så att de äger snart allting. Vet du. Nu ska vi kanske hoppa på, ja, det gör de inte den här gången, men då ska vi ta Vattenfall och sen LKAB måste ju säljas ut. Staten ska inte äga något, det sa Norman, han sa ju det, Norman. Ja, staten ska inte äga banker, de ska bara kontrollera dem, sa han. Men hur då? Det går inte att kontrollera några banker, det är aktiebolagslagen som gäller. Ja, jag förstår. Jag har förstått för länge sedan att får inte rota i min dator eller i mina papper. Då jävla kostar det framtänder. Så staten, det är ju vi allihopa. Ja, men allas lika värde säger de ju. Det stämmer ju inte. Det är långt ifrån. Jag sa ju till och med major Björklund, han sa det, att det råder militär rangordning. De bästa kostar pengar, sa han. Ja, det var ju Persson som sa det. De bästa kostar pengar. Att de kostar pengar. De är värda pengar. Det är så man ska säga. De är värda mer pengar. De är lättare att sälja. Deras tjänster. Här var en till. Det har blivit gott om dem. Fan vad mycket. Ja, de har ruttnat. Ska jag plocka dem innan de ramlar ner? Det är någon kvar där uppe. Jag har ju redan gjort sylt eller marmelad eller vad jag ska kalla det för. Marmelad. På gul-röda plommon. Jag har en egen sört, vet du. Det är roligt att ha egna sörter. Det är sant. Jag ska vänta blaskan. Blött där. Jag ska klippa gräsmattan idag kanske. Det kan inte göra så här tidigt. Bra klam. Det är för blött. Det blir bara spår. Jag kan vänta att ta förresten. Det är inte så högt ännu. Jag måste nog klippa en eller två gånger till innan det blir. Innan det slutar växa. Är det så? Jo, det är så. Då kommer det vatten då? Nej. Men de här frodas, förstår, vet du. Det är säsong för de här. Mm. Oj, vad söta goda. Söta goda. Det är bara att de vill inte bli större knallröda som jag vill ha dem. Då ska det lite vit på ena sidan. Det ska vara lite mer. Och vänta en stund. Det blir väl på dagen. Så fort går det inte. Nu ska vi gå bort med skrällespannen också. Eller pösen. Skrällespösen. Det blir inte så mycket skrälle här. Det är mest plast. Det blir fjärrvärme. Matrester och sånt där. Det blir aldrig här. Det har vi fåglar som äter upp. Det är sant. Fåglar äter upp allt som jag lämnar. Och sen komposterar vi lite också. Det måste man göra. För egen matjord, vet du, det är inget fel. Man ska kanske åka till tippen snart. Man har samlat på sig lite skit här. Jag har en vattenberedare har jag ju. Som man ska lämna till bäge. Och sen har jag en trycktank. Hydrofon. Men det kan jag ha kvar för att det rostar ju inte. Det är ju glasfiber. Kan man göra om till något annat. Jag kan ju ha den som för utevattnet. Jag kan gå igenom den. Då blir det mer tryck i utevattnet, vet du. Av automatik om det är lite fall på det.
Jag har inte börjat med det där jobbet än. Det är bra tryck ändå, men jag skulle ha lite mer bättre tryck. Jag vattnar. Hur är det med kvantis här? Ska ni plöja här nere snart igen? Man ser några, vet du, då ser man att de har kommit. För efter regnet kommer det svamp. Det är torrt sig in i helvete, men det kan finnas. I september borde komma upp lite annan svamp också. Den där röda och vita svampar brukar komma i september. Jag har inte sett röken av dem ännu. De heter flugsvamp. Jag vet inte om flugorna är... Jo, de äter på dem tydligen. Men vit flugsvamp, det kan de inte äta. Jag tror inte det finns någon som äter det. Det kan finnas någon slags symbios. Varelse. Insekt som heter vit flugsvamp. Men det brukar inte vara något som heter på dem. De tar kan. Jo, men det var ju något som gick och käkade för det var någon vecka sedan. Skrev de i tidningarna att det var någon som hade ätit vit flugsvamp. De varnar fört. Champinjonerna är lite röda under. Skärar. Violetta. Det blir här av igen. Ja. Nu får han klara sig. Jag har ingenting med mig. Här är en till. Jo, de finns ju. Men de är så långt ifrån. Hemifrån så de kan inte komma hem. I vår. Lägga ägg. Ja, håller jag efter dem så här hela året. Vet du, då klipper man för invasioner då. Sniglar. Man knuser dem. Gör dem en jävla. De ska gå av, annars så kan de klara sig. Här kom det alltid kantis här förut. Innan. Precis mitt på vägen kom det. Men det har väl spår. Mycket ritsan försvunnit. Det var här fanns det. Vet du, har de funnits någon gång? Vet du, då kan de dyka upp igen. Mycket ritsan. Det är liksom det är mycket som påverkar kantareller. Det är svårt att odla dem, säger de. Men har man en gammal kantarell och sen ska man lägga den någonstans, förutna någonstans, så blir det mycket rytsa. Tror jag. Har luktat koskit, det där grisskit. Jag blåser från fabriken där borta. Ja, det är en stor anläggning. Det är väl några hektar. Det brann ju där för 20-30 år sedan. 40 år sedan. Det var stor brand, vet du. Det är frågan om de inte tuttar på då, vet du. Och tar ut lite försäkringspengar och bygger nytt, vet du. Jo då, det kan man... Det händer ju ibland. Det är svårt att utreda sånt där. Det är elfel, säger man bara. Det är sant. Linjade terpentin på en trasa, vet du. Eller koppla något el, vet du, som blir elfel. Hör du det? Hör du det? Jag är likadant på det där som brann nere vid värmåsindustrier, vet du. Vad fina bilar inne, husbilar och grejer, vet du. Men han är rädda dem, kanske. Det är ett sånt klienter, vet du. Men jag vet inte vad som händer med en bilförsäkring om det brinner en sån här bil i ett garage. Långtidsparkeringar. Husbilar också, vet du. Ja, helförsäkring täcker väl. Det vet bara försäkringsbolagen. Lagarna. Ja, det finns väl lagar också för just det. Om det blir krig, då gäller väl inte försäkring heller. Och naturkatastrofer. Är det så? Jo, det är nog så. Det vet du, Kristersson. Ja, vilken jävla skojare, vet du. Nu drog ni in en timbro skit också i riksdagen. Vi har mera timbro skit i riksdagen. Ung kalvar, vet du, som har varit med i Timbro. Räcker det inte med skattebasförening? Det var Timbro också. Nyliberaler, konservativa till och med, ännu värre.
nyliberalska konservativa idioter, 1800-tal. Här ska kungen få dubba folk igen, vet du. Ja, det ser bara fyrordnar. Jabob, vet du, han gillar sånt där. Han är för knäpp, han fattar inte heller att han är helt onödig som människa. Kejsaren har inga kläder, han är naken. Och i Norge har de haft cirkus med kungahuset nu. På bröllopet. Jag börjar ruttna, vet du. Fusken ruttnar uppifrån i huvudet, ja, det är sant. Så den här laxpjäsen jag köpte, den var inte rutten. Han smakade till. Det första man gör när man köper något som är gammalt, det är att skölja av det med vatten. Sen känner man bara doften. Om det luktar då illa om det. Då har jag tagit med den där laxpjäsen och åkt till Villesmären. Den här är inte att jag ska pengarna tillbaka. Det är ingen snacka, så jag håller inte på jäms. Det är inte deras fel som... Utan det är något som... Hela kedjan där i rutten då. När man kan sälja för 50% tillbud. Vem är det som förlorar på det? Om det är Axelsson Jonsson ägaren där, eller om det är fiskimportör, eller om det är fiskarna som har odlat laxen. Den var inte odlad förresten. Jo, det var han. Han var odlad, fast han var inte odlad på det sättet som de odlar lax i Norge, utan på något annat sätt. Det finns många sätt att odla fisk på. Vi ser från Spanien också. De odlar ju till och med tonfisk nu i Medelhavet. De fångar in dem och har dem i sina stora nät. Så låter de växa där. Och fodrar dem. Svårt att få tag i kattmat nu och innehålla fisk. Torrfisk. Jag letar som fan, det är bara kycklingmärken på alltihopa. Kycklingar. Höns. Fågel. Ja, har man en katt då måste man köpa mat åt den. Man kan ju låta den klara sig utan mat med. Jag kan äta människomat, det är inte det. Men nu är det så att den här skogen är uppväxt med torrfoder. Då ska ni ha det. Sen ska ni ha unirar ska ni ha. Men sen med sådana sen-streck, bindestreck eller... Vad fan det heter, den strecken så på sniskan. Och sen C och D och såna grejer. Det fattar jag inte riktigt vad det menas med. Stuvid. Hej på detalj också. Vi filmar dig nu. Jag flög den iväg. Men det är svårt att hitta. Det är inte så många bolag som håller på att sälja kattmat. Sådär över disk eller över på nätet. Det är lättare nu för blomflugorna här. Jag ska få fram... Vad är för tiden med de här, kanske. Det kan vara så... Jag ska plocka den om sen, de där. Tvätta den. Får torka lite. Då får vi mogna lite mer. De borde mogna när de får ligga i köttet. Då får man satsa på de här. Ganska många. Men får jag frön från de här? Det räcker mitt livet ut för mig. Det är mycket frön här. Sen ska jag ta en slanggurka också. En stor. Sen den största jag har nu. Även tomater ska jag inte plocka, de största. Får jag frön från dem också. För de är goda, de här små. Det är inte dansk expert, utan... Det är någon nära dansk expert. Så vi kan låta någon bara ligga kvar och bli... De största ska man egentligen ta som frötomater. Sen de här små gula också. De är lite sena, men de kommer. Det ska vi också ta frön ifrån. Det är någon stor jäkla slanggurka jag ska låta bli. Den här kan det bli frön på, den här klumpfoten. Det finns det en till som är stor som jag ska inte äta upp. Eller man kan ju ta halva.
Så ser man om det är frön i dem. Det ska ju ligga och mogna till sig. Det är sant. När man för tidigt, då blir det inga, riktiga frön. Här är en stor jävel, den här. Den här, den är ju fan, den är stor alltså. Halvmeter lång är han, vet du. Och sen grov som är riktigt grov också, grovsing. Då är det kvalitet, vet du. Den här. Den är lång och fin och fet. Den ska inte ätas upp. Men den lugnar ner sig nu, det märker man ju. Det är en djungel. Det är en djungel, här finns det en. Den där, när de börjar bli gula, de måste ta dem innan, för då börjar de bli, äta upp dem. Så att de inte blir gula. De blir gamla. Kan man plocka den, de här 12 jävlarna. Nu kommer de på mitt huvud också. Det är slut på den här säsongen snart. Det är sydligare när det inte blir kallt, vet du, och så. Det, där är det en annan grej. De har var sin tid där med. De växer inte hela tiden gurkor och sånt där. Det är inte året om inte. Men de som tror det. Det törker också. Då kan man ju vattna. Det är sant. De här måste jag ta in snart. Det är papriker. Titta, han blommar ju där nu. Hela körje, hela bunt, hela backen ska in. Hela skiten ska in. Ska få växa så här. Nu har jag ju hållit på med dem här i många månader. Nu ska de ju få komma in sen. För de hinner inte bli något annat. Jag kan inte snart ta in dem och se om de växtlampar där inne. Så de får ljus. Så man får skörd. Annars har de stått här bara i onödan. Och det köper, jag vet inte vad det är för färger på dem, men det får vi se när de blir. De blir gröna först i alla fall. Paprikorna. Det är paprika. Pumpen. Ja, de håller på med den första frostnatten då. Det är pumpen, tål vi lite frost. Det är bara att bladen åker åt helvete. Det är de som. Det är inte bra att det blir kall heller. De kommer väl att varna för nattfrost. Det brukar de göra. Sydsvenska höglandet säger de, det blir nattfrost nu. Nu blir det nattfrost, då vet man. Och då ska man ju vara snabb och ta den. Lägga på locket där. Ta den blasten och lägga på någon skydd där. Majset tål vi lite frost med. Det är dags att titta på kolvarna och se. Det går att känna. Hur mycket det är. Frön. De är inte så stora. Men det, den där borta ser fin ut. Den där. Det är fint att grilla, vet du. Grilla det. Ja, det går att koka med förresten. Ja, nu ska vi nu läsa. Librellapressen. Jag håller någon på med nu som är gammalt. Igår var det. Ja, det var de som ringde till småpöjkar. Sen så lade de ut dem på foto, vet du. Det kom i kuriren igår. Det var ju inte ute på nätet för några dagar sedan. Jag har skolstarten. Det börjar du alltså. Ja, då börjar ju riksdagen öppna. Skolungarna i riksdagen startade ju igår också. Öppna i skolriksdagen. Jag har haft 2,5 månader semester där, vet du, lagstiftarna. Glider runt och inte gjort ett jävla några de där jävla fjolsen. Ja, det finns ju bra folk där också, men generellt överlag så är det bara skit alltså. De satt väl och tittade på den debatten i natt om med. Det måste de ju göra och kolla upp vad som händer över det, vet du. Det är presidenten över er som bestämmer. Det är samma som i Sverige. Det är samma folk som i Sverige som bestämmer. Den djupa staten, säger man. Den djupa staten kallas det för nu. Filantroperna sa vi förut om dem. Filantropfamiljerna, filantroperna. Men det är oligarker. Det är ingen skillnad på ryska oligarker och polska oligarker och
ja, amerikanska oligarker och svenska oligarker och finska oligarker och danska oligarker. Det är precis samma jävla drägg alltså. Klägg, säger man. Nu kan vi det här, hej då.